Det var en gång en gubbe som åt en päronstubbe. Och sen blev han sjuk. Sen åkte han helikopter till ett sjukhus. Han fick medicin. Så fick han åka hem. När han kom hem var päronstubben kvar, men huset var bara en askhög med skorstenen på. Gubben blev orolig och sa: "Hjälp! Hjälp!" En söt tant kom förbi och gubben blev kär. Gubben följde efter gumman hem. Han stannade kvar och drack kaffe i 3 långa timmar. Efter ett tag gick gubben hem. Gumman var ledsen och gick och la sig. Dagen efter kommer gubben dit igen. Då är gummans hus också borta. De fick barn och gifte sig. Och de byggde ett nytt hus tillsammans.